Nu ska vi sammanfoga första och andra derivatan och hur man kan använda dem när vi pratar om lokala extrempunkter. Därför att vi vet ju nu att när derivatan vid en viss punkt är noll, då har vi en max- eller minpunkt, en lokal extrempunkt. Det är inte säkert vi vet om det är en max eller min. Men då kan vi ta hjälp av andra derivatan. Jag ska rita lite grann här också. Det vi vet här, det är att där lutar det så. Det vill säga vi har en max- eller minpunkt. Det blir även så där. Och om vi då har deriverat, fått fram en punkt där derivatan är noll. Vi vet att det är max- eller minpunkt. Om vi då kollar andra derivatan i den punkten. Och vi vet att den är mindre än noll. Det betyder att den var såg ut så där. Ja, men då vet vi att det är en maxpunkt just där och ingen minpunkt. Så då har den en lokal maxpunkt. Och tvärtom hittar vi att derivatan för en viss punkt är noll och att den andra derivatan ser ut så där. Är större än noll, då ser det ut så där. Och då har vi en lokal minpunkt i den där punkten. Så till exempel kan det ju se ut så här att vi har deriverat, fått lika med noll i den här punkten. Fått andra derivatan som är ett negativt tal, ett minustal. Då vet vi att den ser ut så där. Och då har vi en maxpunkt. Och tvärtom det är att vi har hittat första derivatan är noll. Andra derivatan är positiv, ett plustal. Då ser den ut så där. Och vi vet att det är en minpunkt. Så vi ska bestämma lokala max- och minpunkter till funktionen x upphöjt till 3 minus 12x plus 2. Vi deriverar först. 3x2 minus 12. Och för att hitta vart de här lokala max eller min finns, då ska det derivata vara 0. Vi sätter 0 är lika med 3x2 minus 12. Vi vill ha x ensamt. 12 är lika med 3x2. Dela med 3. Och sen. Vi tar roten ur. Och får 2. Så när x1 är minus 1 och x2 är 2. Så vid de där två punkterna då har vi max- eller minpunkter. Och vi vet ju inte vilken som är vilken. Så hur skulle vi göra då? Vi skulle använda andra derivatan på något sätt. Vi deriverar igen. Vi får 6x. Och så blev det ingenting kvar. Andra derivaten är 6x. Och hur skulle vi göra nu då? Om vi hittar en punkt där derivaten är 0. Om då andra derivaten är mindre än 0 så är det en maxpunkt. Och är andra derivaten större än 0 så är det en minpunkt. Men om vi testar då med minus 2. Om vi sätter in minus 2 i andra derivaten. 6 gånger minus 2 är minus 12. Vad innebär det för oss? Minus 12. Andra derivaten är mindre än 0. Vi har en maxpunkt. Vi sätter in 2. Plustal. På andra derivatan. Och vi har en minpunkt. Så andra derivatan är väldigt effektiv för att bestämma om det är max- eller minpunkter som vi har hittat.